Nu vet jag. Jag ser det med en kyrkjön. Jag bor i Algen, sen är det så här. Det är så många som kommer att alla bara lyssna. Bara anmäl, bara anmäl. Det är många för att se, det är många för att se. Det är så många för att lyssna. Det är så många för att lyssna. Det är så många för att lyssna.